hej och välkommen till Center-TV inför kommunfullmäktige. Jag heter Hans Dergel och är kommunfullmäktiges första vice ordförande. Och jag tänkte berätta lite om vad vi har framför oss ikväll i fullmäktige som börjar klockan 16 och sannolikt slutar klockan 23. Vi har en diger lunta som vi ska behandla här. Och utav de 30 punkter vi har så är det 10 valärenden. Och det är ungefär 10 valärenden per månad. Det är folk som lämnar sina uppdrag av olika anledningar och vi väljer nytt folk. Det kan vara både i fullmäktige och i nämnderna. I övrigt så är det en fråga om det bidrag som kommunen ger till flygplatsen som ska upp till behandling. Sen är det 2 försäljningar av markområden på Öster Mälarstrand. Och vidare så kommer vi att titta på programmet för 2017, sammanträdestider och annat. Och vi kommer ju fortsätta sannolikt att ha den tredje torsdagen i varje månad. Det kommer också tas upp en del om icke verkställda beslut. Det är mer av formalia. Det finns ingångar faktiskt för diskussioner om flygplatsen eftersom det är dagsaktuellt med flygplatsens framtid. Så där kan vi förvänta oss en ganska omfattande debatt. Sen är det också ett delårsbokslut som kommunen presenterar. Och okulärt betraktat så ser det väl väldigt bra ut. Vi har runt 160 miljoner i ett överskott. Nu är det inte egentligen tillfredsställande. Vi har ju en omsättning på en omslutning på drygt 7 miljoner. Och jag uppfattar som att det borde vara lite mer. Men kommunens ekonomi är välordnad. Sen är det ett antal interpellationer som kommer att behandlas. Och kvällen kommer att avslutas vid cirka 23. Och för er som är intresserade och tycker att det finns ett underhållningsvärde så är ni välkomna att besöka våran åskådarläktare i sessionssalen. Eller om ni vill gå in på webb-tv på västerås.se. Hjärtligt välkomna till kvällens batalj.